Till vardags tatuerar de folk i sin studio, Danne och Bläckan. Vad hänger och tatuerar? Hade jag inte varit med och öppnat Salongbetong med Bläckan så hade jag nog hamnat på någon tråkig anstalt någonstans. Är väl ingen slut på kvällen, då är det katastrof. Fan alltså! Hey. Du känner dig av?